till. Asha, jag ligger med killar. Alltså jag gillar att ha kuk i röven. Den där tjejen, hennes mun är jättestor. Men det behöver inte jag, för jag är rätt liten. Det är därför jag suger av mig själv, för jag är rätt vik. Kolla på det här. Nej, jag skojar bara. Där kan jag slicka musik. Jättebra att du försöker ragga på de här små tjejerna som sitter runt bordet för att försöka vara lite rolig. Det är jättebra, det är jättebra tror jag. Vet du vad jag tycker? Att du ska hålla käften. Här är Stephanie. Yes. Hennes dog tag är fel. Hon är värdelös. Stop